Nu är jag i Östersund och framför mig står Steven. Hallå Steven. Yes, hej på dig. Du, vem är du och var kommer du ifrån? Ja, Steven heter jag. Jag kommer från Kongo, Kinshasa. Kommer hit, det var 2009. Jag är cirka, kan jag säga, 10 år nu. Bott här i Sverige. Och så har du bott här i Östersund? Här i Östersund, fast när jag är snö. Du fastnade, okej. Okay. Men du Steven, du, ja. Var jobbar du någonstans? Jag jobbar med ungintegration, ensamkommande barn på HVB-hem. Mm. Och så har du nu gått en schackkurs. Och vad tänker du om det? Hur kan du använda schack i ditt jobb? Yes, schack ska jag gå direkt med det praktiska grejer. Så jag ska inte gå med mycket teori. Så jag vet att barn har mycket svårare med det språk. Så jag ska gå direkt med det praktiska. De basic grejer. Så inom eller genom praxis så vi lär dem hur att spela med schack. Och du sa direkt till mig här att du ville till den vanliga schackklubben. Hur tänker du kring det? Ja, den vanliga klubben, det är social sammanhang tycker jag. Där vi träffar, så vi spelar och vi lär varandra och vi lär från varandra. Tycker jag. Och så sa du att då får de också möta svenska ungdomar genom att komma utanför. Den är integration som genom att träffa svenska ungdomar eller svenska människor så integrerar oss genom schack. Vi spelar med dem, vi pratar med dem, vi snackar, vi... Det finns olika diskussioner så det man lär sig och man integrerar sig. Jag tycker det låter strålande. Du får lycka till. Tack.